Idag ska vi prata om en Jaguar-modell som heter XJS. XJSen presenterades 1975 och producerades ända fram till 1996. Detta är 94, så det är alldeles på slutet av produktionen och här finns en hel del skillnader genom åren. De första XJS-erna blev inte speciellt väl mottagna av flera skäl. De riktiga sportbilsentusiasterna, de tyckte att den var för tung och för mycket av en Grand Tourer och för lite av en sportbil. Den ersatte ju i viss mån E-Typen. Den fanns ju bara med V12-motor i början. Och 1975 hade världen precis sett en stor oljekris. Och bilar som drog väldigt mycket bensin var inte speciellt populära. Så att XJSen gick väldigt dåligt i början och var nära att bli nerlagd. Den är baserad ju på XJ-modellen, alltså hjulupphängningar och i viss del bottenplattan är ju stort sett samma som på en XJ serie 2 då från den här tiden. Och även serie 3 som är snarlik mekaniskt. Sen 1981 då bestämde man sig för att satsa på XJSen trots allt och la in en modifiering av motorn så att den kallas för HE, det vill säga High Efficiency. Det innebar ju då att den skulle dra mindre bensin. Det gör den också. En tidig V12 före 1981. Den är otroligt törstig. En efter 1981 den är bara törstig. Sen så fanns det ju då, sen fortsatte ju XJSen att utvecklas och 92 kom ju då en så kallad facelift och gjorde man om ganska mycket på bilen. Man fick en annan typ av dörrhandtag, infällda dörrhandtag. Man fick helt annorlunda sidorutor bak. Man fick helt andra bakljus. Man fick delvis nytt motorprogram där man fick en 4 liters rak 6 som det vanligaste alternativet. De kallas då facelift. Sen kom det ju då väldigt snabbt så gjorde man ju en facelift till. Så att 93-94 så fick man då de här hela stötfångarna. Så de här bilarna brukar vi kalla för full facelift. Och 92 brukar vi bara kalla för facelift. De här allra sista bilarna fick ju också, som vi pratade om, bromsarna här ute vid hjulen. Sen har det ju också funnits XJS-cabbar då va. Från allra första början så fanns det ju inga XJS-cabbar och det berodde ju på att man trodde ju, det var likadant med de amerikanska biltillverkarna, att man trodde ju att cabrioleter skulle bli förbjudna i USA. Nu blev de aldrig det, men biltillverkarna anpassade sig efter ett förbud man trodde skulle komma. Så att efterfrågan kom ju på en öppen XJS och då 1983 då kom den första varianten av öppen XJS och det var en så här Targa-modell. Och det är lite förvirrande då, på Jaguar-språk så kallas den här Targa-modellen med lösa luckor här och en båge och sen har man en sufflett här bak. Den kallas då på Jaguar-språk för cabriolet. Sen då till 1988 års modell så ersattes då cabriolet-modellen av den som kallas convertible på Jaguar-språk. Och den har då en riktig eller vanlig sufflett hela vägen utan störtbåge. Så att om någon säger att man har en XJS cab, ja då vet man inte riktigt vad de menar. Och säger de att de har en XJS cabriolet, då ska det då egentligen vara den här Targa-varianten som man menar. Men begreppsförvirringen är ganska total där. Så går man då fram till en XJS. Man får inte glömma att de yngsta av de här bilarna är 25 år gamla ungefär. Och de äldsta, de är ju 45 år gamla. Det viktigaste är karossens kondition. Det är det absolut viktigaste på en XJS, ja på alla gamla samlarbilar. En sak som man väldigt snabbt säger någonting om karossens kondition, det är den här skarven. Det är skarven mellan tröskellådan och bakskärmen. Och den ska vara rak och fin. Har man gjort någon form av svetslagning här va? Om de har varit rostiga här eller någonting, då har man ju ofta bytt en plåt och då har man ju ofta gått den enkla vägen och lagt en plåt hela vägen här upp. Så då är det ingen skarv alls. Eller så kan man ha varit ännu värre att man har haft skador här som man har spacklat och då kan man ibland säga att då har den som har gjort det, han har vetat att här ska vara en skarv. Men då har man sett att skarven är inte så knivskarp precis utan den är liksom dragen med någon form av man säger spetsen på en penna eller någonting i spacklet va. Och då är det inte skarven rak.
Ett annat ställe där de är ökända för att rosta, det är, nu ser man inte det på denna eftersom detta är en så kallad full facelift, men här under sitter det några plåtbaljor då som kan vara fruktansvärt rostiga på de här bilarna. Samma sak, framskärmar kan vara väldigt rostigt, och det kan vara rostigt i framskärmarnas infästningar här uppe. Framskärmar är dyrt att köpa överhuvudtaget. I XJS-delar svåra och dyra att få tag på när de är just specifika till XJSen. Man får ofta leta på begagnat sidan för att få tag på någonting. Ofta när man tittar på en bil så lönar det sig att man går ett steg tillbaka eller två, bockar sig ner och tittar. Ser allting rakt ut? Sitter allting? Och i det här fallet så ser vi att allting passar som det ska. Många bilar, särskilt cabrioleter, de har ju ett förflutet i USA. Det är inget fel med det just när det gäller XJS Convertible. Jag sa fel här nu själv. När man pratar om XJS Convertible så är det så att man har inte så mycket annat val, för det såldes nästan inga bilar i Europa utan nästan alla bilar i USA sålda. Men då är det ju så att vissa specifika saker kan ju vara problematiskt. Bilunderhåll i USA är på äldre bilar ofta ganska eftersatt, och det finns många ganska dåliga exempel på karossreparationer där. Dessutom så kan sol i såna här solstater tära något helt enormt på klädslar, träpaneler, allting inne i bilen. Och även då själva cabtyget kan vara helt förstört på bilar som kommer från Texas och Kalifornien och Florida och allt vad det är. Just suffletten på en XJS är ett kapitel för sig själv. En väldigt fin sufflett med flera lager och isolering och allting. Men den är ju därmed ganska dyr. Har man haft någon enklare cabriolet, vad som helst, en Golf eller en BMW cab, och bytt cab på den, så vet man att man kommer ganska långt med 10 000 kronor om man ska byta en cab. Det gör man inte på en XJS-cab. Där är säkert materialkostnaden lätt 20-25 000 kronor, och sen ska nog en bilsadelmakare ha sitt också, så att allra minst 30 000 kronor att byta cabben på en XJS. En väldigt specifik grej när det gäller cabbarna, det är lite svårt att visa här nu eftersom detta inte är någon cab, men vi har fått in ganska många bilar som det har varit fel på cabben, har kunderna sagt. Men det visar sig att det är ju inget fel på cabben, utan det är bara det att cabben fungerar bara om handbromsen är åtdragen. Där är och antingen så har de helt enkelt missat den detaljen och inte förstått att man är tvungen att ha handbromsen åtdragen, eller så är ju varningsswitchen sönder. Då förstår ju inte bilen att handbromsen är dragen, och då funkar ju inte cabben heller. Så det kan vara ett väldigt enkelt fel faktiskt i bästa fall. Då ska vi titta vad som finns här under. Och ni som trodde att det skulle vara en V12, ni blir såklart besvikna, för här är bara hälften så många cylindrar. Men däremot är det ju en av Jaguars, och jag får nog säga bilvärldens mest pålitliga och välfungerande motorer som är monterad här. Detta är ju den berömda raka sexan som kallas för AJ6 eller AJ16 beroende på detaljutförande, och som då även är vanligast i Jaguar XJ40 och X300. Sitter ju då i en del XJSer faktiskt från så tidigt som 1983 och framåt. Förvandlar ju bilen från en V12 är ju en otroligt mjuk bekantskap, men den är också ganska törstig som bekant, och är ju då på vissa sätt relativt dyrbar att hålla på med. Sexorna är ju en bil som är mycket lättare att leva med på underhållsmässigt. Det är färre tändstift såklart, det är mindre olja, det är lättare att komma åt. Ni ser hur gott om plats här är på alla håll och kanter runt motorn. Så att på många sätt är ju sexan lite lättare att leva med, och ska man köra mycket med bilen så är den ju nog klart att föredra. Många älskar ju de här sista XJS-erna med sexan och finner dem vara de allra bästa. Det är ju en smaksak såklart. En tidig 12 har ju många fans den också, och även 6 liters 12 som kom på slutet. Så att alla XJS har sin charm, men den här sexan är ju väldigt, väldigt populär.
Vi ska titta lite på vad man ska kolla när man nu är under motorrummet på en 6a. Ni ser ju på denna bilen hur makalöst rent och fint det är. Till och med dekalen på ventilkåpan är i närmast nyskick. Motorhuvudsisoleringen är perfekt. Det beror ju såklart på att bilen har gått 5500 mil och är otroligt väl omhändertagen. Men annars här under så ska man ju kolla det vanliga när man tittar på en motor på en äldre bil. Man ska kolla på oljans färg och nivå såklart. Här ser vi ju att oljan är alldeles ny. Bilen är helt nyservad. Är den väldigt, väldigt svart eller luktar väldigt, väldigt illa så får man ju dra öronen åt sig. Automatlådan. Här sitter en automatlåda från ZF, en fyrstegslåda, samma som XJ40. Ja, oljan ska vara röd och fin och inte lukta något obehagligt heller. Samma sak här. Nivån kollar man när motorn är igång. Många har aldrig förstått det utan de fyller på alldeles för mycket olja eller är väldigt oroliga att de har för mycket eller så. För att det är väldigt viktigt att man läser instruktionsboken noga hur man kollar oljan. Det gäller faktiskt även motoroljan. Jag skulle kunna prata ett helt kapitel om det, men det är ju så att vad många glömmer det är att bilen måste stå helt plant. Lutar bilen det allra minsta så blir ju avläsningen fullständigt felaktig. Och då fyller man gärna på för mycket olja både i motor och växellåda. Växellådsoljan så är ju den korrekta proceduren det är att man ska köra en ganska bra runda så att bilen är varm. Och sen så när man kommer fram så stannar man på plan mark, har motorn fortfarande igång. Och sen så drar man igenom alla växlarna med motorn igång. Foten på bromsen givetvis så det inte händer någon olycka. Och man börjar i P och R och N och D och 3, 2, 1. Så går man tillbaka så sakta några gånger genom växlarna. Lämnar den i P, motorn fortfarande igång. Och sen kollar man nivån här på oljestickan. Och då får man en korrekt avläsning. Fattas det då olja, ja då kan man fylla på lite grann. Men man ska ju inte glömma att en automatlåda förbrukar ju ingen olja. Så att behöver man fylla på, då finns det ju ett läckage någonstans som bör åtgärdas. Ska vi gå runt på andra sidan och titta på en liten specifik sak på just 4 liter 6an. För som vi nämnde så är det ju så att 4 liter 6an är ju en av bilvärldens absolut mest pålitliga motorer. Den kan rulla 40-50 000 mil utan problem med rätt skötsel. Den har ett par såklart små svagheter. En svaghet är att här precis nedanför där fördelaren sitter på denna motorn, precis här kan det bli blött av olja. Och då är det faktiskt ett lite dumt ställe som läcker, för då är det topppackningen som läcker. Den där är en sorts oljeretur som går igenom, alltså från toppen ner i blocket, och där sitter en O-ring integrerad i topppackningen som är väldigt nära kanten. Och där kan det då börja läcka. Är det inte för mycket så gör man egentligen bäst i att strunta i det, för att det man måste göra då är att man måste lyfta av toppen och byta topplockspackning. Och det är ju en ganska så stor och relativt dyr operation såklart. En annan sak som kan hända på de här bilarna, det är att, och det gäller ju då såklart även XJ40, det är ju att grenrören kan spricka. Och det märkliga är att då får man ett konstigt biljud när motorn är kall. Och man hör egentligen inte att det är en avgasläcka, man tror ofta att det är ett mekaniskt ljud. Och det beror på att den här rostfria plåten som sitter här, den här avgasläckan den kommer ju rytmiskt då när just den här cylindern tänder, och då slår den emot den här plåten och det blir som ett knackande ljud snarare än som ett bluddrande ljud som man skulle kunna tro. Sen försvinner det ju när motorn blir varm, för att då expanderar ju metallen och sprickan sluts. Så att har man ett konstigt biljud när motorn är kall så kan det faktiskt vara så enkelt att det är ett spräckt grenrör under den här plåten som gör att man får ett ljud som låter väldigt otäckt. Man tror faktiskt att det är något riktigt allvarligt fel på motorn, men det är det då sällan. Det vi också kan titta på här när vi står här, det är ju att de här sista XJS-erna, de har ju ett ABS-system.
Detta delar man då med riktigt sena XJ40-modeller. Det är ett tyskt system från ATE som bygger på en elektrisk högtryckspump här och en tryckackumulator. Här sitter också en tryckswitch här som berättar för systemet när det är dags att ladda. Det gör att det här systemet är generellt sett är det väldigt pålitligt. Man använder liknande system både inom VAG och BMW-bilar från den här tiden. Problemet är ju när den där pumpen blir sliten. Och det kan den bli antingen på grund av att man har använt fel bromsvätska eller om man aldrig har bytt bromsvätska. Eller att den här tryckackumulatorn har varit dålig till exempel. Om den blir utsliten då pumpas inte trycket upp som det ska och då har man ett surrande ljud mest hela tiden när man kör och man har en bromsvarningslampa som tänds ibland. Det är också väldigt, tyvärr då, är det här en av få delar som är väldigt svåra att få tag på. För att just den här pumpen, den ser annorlunda ut på XJ40. Utan ska man byta en sån här på en XJS då måste man ju ha tag på en från en vänsterstyrd XJS och nya finns de inte längre och begagnat, ja då är det ju så att köpa begagnat från England går inte för de är för högerstyrda bilar så de är liksom spegelvända så att där när vi har behövt så har vi faktiskt fått köpa på eBay från USA helt enkelt. Det var ett enda sätt att få tag på det. Så då har man fått vänta rätt så länge men det är en av få delar som kan vara besvärlig. En annan del som kan vara besvärlig förresten, som är väldigt viktig att titta på alla XJS-er, det är strålkastarna. För att en gång i tiden så var de väldigt dyra. Det var då det. Nu går de inte att köpa alls. Utan nu är det så att få tag på bra begagnade strålkastare till en vänsterstyrd XJS, det är närmast hopplöst. Så att ibland är det så att har man en bil där en eller båda strålkastarna är riktigt dålig och besiktning och så inte tolererar det längre. Då kan den enda lösningen vara ibland det att man monterar de här 4 strålkastarna från USA-marknaden. De finns ju fortfarande att köpa som sats och det kan tyvärr vara den enda lösningen ibland. Det är också lite roligt att här i Europa så tycker vi ofta om de här dubbla runda och tycker att det ger en liten extra klass. I Amerika är det precis tvärtom, att där vill man ju ha de här ovala för då tycker man att det ser lite europeiskt ut. Sen är det ju så med en äldre bil, man ska ju såklart då kolla nivåer och så. Det kan också ge mycket information att titta under oljelocket. Här ser ni att det är alldeles rent och fint. Har man då ett oljelock där det i värsta fall är fullt med vitt beigeaktigt skum, då tyder det på att det kommit vatten i motoroljan och det är inte bra. Det kan också vara bara kondens på grund av att bilen har körts väldigt mycket korta sträckor. Men man bör definitivt undersöka det. Man kan också titta lite ner här. För att ser det då väldigt brunbränt ut, alltså så här lite eller svartkoxigt, då har ju inte med oljebyten och sånt skött som det ska. Lite grann så här lite gulbrunaktigt är helt normalt, men liksom att det ska vara alldeles så där koxigt av tjocka avlagringar, då är det absolut ett tecken på dåligt underhåll och då håller ingen motor några 40 000 mil. Samma sak här när man ändå är här, så kan man ju passa på att kolla nivåer av alla andra vätskor. Man kan kolla kylvätskenivån och där kan man också kolla att kylvätskan ser klar och fin ut och har rätt nivå. Att det inte är några tecken på olja i kylvätskan. För då kan det ju vara tecken på toppackningsproblem eller liknande. En bra grej när det gäller det här att hissa upp bilar, det är ju faktiskt att man kollar. Det kan ju låta lite fånigt när man är en kunnig entusiast och så vidare. Men att man helt enkelt kollar i bilens instruktionsbok var får jag lov att hissa. Just XJSen har några små ploppar här under där man ska ställa domkrafter. Och det är precis där man ska hissa, för där är ju bilen konstruerad för att tåla detta. Bilen är ju nästan 2 ton tung, så det gäller ju att man hissar på rätt punkt, både för sin egen säkerhets skull men även för att inte bilen ska bli skadad. Använder man en domkraft eller en lyft på fel punkt, det vill säga bara rakt under tröskellådan var som helst, då kanske inte bilen ramlar ner och skadar dig, men du trycker in tröskellådan och får en full buckla. Och det är nästan hopplöst att få det att bli rätt igen. Så att det ser man väldigt ofta, skador under bilarna av felaktigt handhavande av domkrafter. Så då hissar vi upp den.
Och då är det ju liksom, nu när vi pratar om säkerhet och så är det ju så att det är väldigt, när man då kommit en liten bit på vägen och vi fortfarande har en chans att rätta till någonting, då kollar vi alla de här lyftpunkterna och ser att de är på rätt plats, att ingenting har glidit åt sidan medan att bilen kan ju ibland flytta sig lite medan man håller på och förbereder, men vi kollar att allting ser rätt ut. Ja, det gör det, så att då kan vi fortsätta att komma upp. Nu vet ni vid det här laget som har sett de här filmerna tidigare att jag brukar stanna så här halvvägs upp för att kunna kolla hjulupphängningar och hjul och så. XJS är en väldigt tung bil och många av de här bilarna, alla av de här bilarna är ju gamla och många av dem har ju såklart gått ganska långt. Så att det är väldigt viktigt att kolla slitage i fram- och bakvagn och så. Och många gånger är det ju faktiskt så att bilprovningen är inte alls så elak som många bilentusiaster vill ha det till, utan tvärtom så är min uppfattning att de ofta är lite väl snälla mot en vacker veteranbil. Så att ofta att köpa en nybesiktigad bil betyder inte alls att den har bra hjullager till exempel. För det är inte säkert att de har varit speciellt noggranna, utan de har bländats lite av en vacker lack och att allting ser rent och fint ut och nyrenoverat ut. Just hjullagerna fram är lite känsliga på de här XJS-erna med ABS. Och det beror lite grann på att man kan säga att det är lite grann av en hybrid där man har använt den gamla X-Jeans framvagn mer eller mindre oförändrad sedan slutet av 60-talet. Men man har då behövt använda XJ40s ABS-system och då har det blivit att packboxen som fungerar bra på XJ40 den fungerar sämre på XJSen. Så det är väldigt vanligt att framhjulslagren får in grus och så vidare via packboxen. Så att framhjulslagren är en känslig punkt på just sena XJSer som man bör kolla. Här är det inget glapp alls, det känns jättebra, och inget oljud heller. Man kan också passa på att titta på däcken. En bil som har gått så lite som den här, 5500 mil, där kan man ju nästan gissa att däcken inte är speciellt nya. Och i det här fallet är de, får ta av glasögonen för att se någonting. De är från 2014. Så att de är ju bytta och det är rätt sort. Det som gjorde mig lite misstänksam det var just att det var Pirelli-däck P6000 som ju då är rätt däck för en sån här bil. Och jag kunde, när man bara tittar på dem så kunde man föreställa sig att de kanske var från 1994 till och med. Det är ju givetvis inte bra. Men ser att fälgarna är fantastiskt fina. Ett vanligt misstag på XJSer det är ju att man använder däck som är alldeles för mjuka. Särskilt på bilar med 15 tums hjul. Den här bilen har ju 16 tums hjul som jag tror egentligen att alla av de sista bilarna hade 16 tums hjul. Men nästan alla bilar fram till 92 ungefär i alla fall hade ju 15 tum. Och särskilt de bilarna med 15 tums hjul, bilarna är ju designade för farter långt över 200 km i timmen. En tidig XJS V12 den toppar 230 km i timmen, har 0 till 100 på jag tror 7,6 sekunder. Och då väljer folk att köra på Cooper-däck med vit sida och sånt skräp som är gjort för att köra en Chrysler Voyager fram och tillbaka till fotbollsträningen i Santa Mesa, Kalifornien eller vad det nu kan vara. De däcken går jättebra för att köra till glasskiosken och kanske till Jaguar-träffen i 80 km i timmen på de fina vägarna. Men om du skulle behöva göra en undanmanöver i 100 plus med din 2 ton tunga XJS så viker de sig och bilen bara kasar. Så att titta vad det sitter för däck på din tilltänkta bil, och om du ska byta däck, tänk på att du vill ha V-däck, alltså däck som är klassade för över 210 km i timmen. Vi har faktiskt sålt en del äldre Jaguarer till Tyskland där kunderna som har kommit och tittat på bilen har sagt att ja, men jag måste byta däck. Ja, men de är helt nya har vi sagt. Det var gamla Mark 2 eller E-Typer till och med. Och sagt ja, men de är helt nya. Varför ska du byta dem? Ja, de här får jag inte lov att köra med, säger de. För bilen går i över 200 km i timmen. Då får jag inte lov att ha såna här amerikanska däck eller
kinesiska kopior av amerikanska däck som bara är hastighetsklassade till 180. Det är helt olagligt där. Jag får dryga böter om jag blir stoppad. Så tänk på det med däcken. Vi ska titta här bak också. Då är det så att i de här gamla Jaguar-bakvagnarna med diffen centralt placerad. Ja, diffen sitter ju alltid centralt placerad. Där, när man har övre bärarmen är ju drivaxeln också. Då är det ju så att ett litet glapp på det här sättet. Här var ju nästan till ingenting alls här, men det är helt normalt. Man har så många ställen där det kan vara glapp. Särskilt difflagren är det typiskt där. Ja, här är det lite mer. Här kan man känna det. Om ni kommer närmare så hör ni det till och med. Och det är ju att här är lite glapp i hjullagret som skimsas in. Och här är också lite glapp i det inre difflagret. Helt normalt. Men tillsammans blir det kanske en 10/10 millimeter här ute. Absolut ingenting att bry sig om det är så lite som här. Såklart ska man ju snurra på hjulen också och känna att ingenting känns konstigt. När vi har bilen här uppe på lyften så kan man också passa på att titta längs karossidorna. För då är det så att då ser man genast om någonting är ojämnt. Den här ser helt rak ut. Denna bilen då som har gått 5500 mil sedan ny. Det var 2 ägare på den totalt tror jag. Möjligen 3. Men den togs in som flyttgods av en svensk ingenjör som bodde i Saudiarabien. Som köpte den ny. Och när vi tittade på bilen för några år sedan åt den dåvarande ägaren då sa vi till dem att den är ju hela vänstersidan var ju omlackerad. Och det hade då ingen någon kännedom om. Det kan till och med ha hänt innan bilen blev levererad ny. Det händer ibland att bilar blir skadade redan i samband med leveransen på en båt eller någonting. För då var det så att här var när man tittade riktigt noga så såg man en liten något som såg ut som en repa ungefär här. Men det var inte en repa utan det var en liten spricka i lacken och sprutspacklet. Så att den dåvarande ägaren han bestämde sig för att han ville inte ha det så. Den var ju dåligt omlackad hela vänstersidan då. Och sen var det ju någon enstaka liten skavank av 25 års brukande. Någon litet skrapmärke på någon stötfångare och lite stenskott på motorhuven och så. Så hela bilen utom taket slipades helt plåtren och alla gamla dåliga lagningar. Det var bara här som det var en stolpe eller någonting som hade stött emot. Så att här de ytriktade det noggrant och använde ett minimum av spackel och lackade om hela bilen i övrigt. Det är därför den är så perfekt som den är i lacken. Den är nästan onaturligt perfekt det här exemplaret i lacken. Då ska vi kika på bakvagnen på den här bilen. Det är ju så att ni som känner igen den här bakvagnen om vi backar ett halvt steg, ni förväntar ju er att hitta bromsskivorna här. Men här är helt tomt. Detta är ju då också en sorts hybridbakvagn kan man säga. Det vill säga det är Jaguars gamla IRS-bakvagn som den kallas. Som har funnits i olika varianter ända sedan Mark 10 och E-Type tidigt 60-tal. Där man liksom har de här eleganta bärarmarna. Man har dubbla fjäderben på var sida så att det är totalt 4 fjäderben. Och sen har man den här eleganta hjullagerhubben här ute där. Och så har man då drivaxeln som fungerar som övre bärarm också. Men i alla varianter då upp till 1993 så har ju då bromsarna suttit inne vid diffen. Och teoretiskt sett så är det ju bättre helt enkelt. Det blir ju lägre ofjädrad vikt som man ju då eftersträvar framförallt på en tävlingsbil. Det vill säga att om bromsarna sitter här ute så väger de ju och gör sämre väghållning helt enkelt. I praktiken så är det ju så att en vägbil är det ju ytterst opraktiskt. Det vet alla som någon gång har försökt justera eller reparera handbromsen på en XJS eller XJ serie 2 eller ännu värre vissa modeller av E-Type eller S-Type eller någonting. Att det är fullständigt hopplöst.
Så på de allra sista XJS-erna bestämde sig Jaguar för att flytta bromsarna ut hit. Så här hittar vi bromsskivor och bromsok. Vilket ju gör att den här är oändligt mycket mer lättmäkad än de tidigare årsmodellerna. Sitter här inne istället så har vi ett där handbromsoken brukar sitta, så sitter här ju ett komplicerat någon kompensatorer och extra handbromsvajrar ut till hjulen och så vidare. Men det fungerar väldigt, väldigt väl. När man då är här bak så ska man ju titta efter kraftiga oljeläckage. Även denna bilen som ju är i magiskt bra skick, en antydan från diffen här. När det är i denna nivå är ingenting egentligen att bry sig om, utan det är ju helt normalt egentligen. Men man får ju såklart när man gör service kolla att det är rätt nivå på oljan. Sen så ser vi ju här att det är även på en så pass här inom citationstecken modern Jaguar så har vi ju smörjnipplar på knutkorsen. Nu ser vi inte själva nippeln här för att den är väl uppåt misstänker jag. Men här är ni ser hur fettet har trängt ut för att den här bilen är alldeles nyservad. Så att man ska ju trycka in fett i de här så håller de också närmast oändligt länge. Sen är det ju så att XJSen är ju en väldigt gammal konstruktion. Därmed känslig för rost. Denna bilen är ju aldrig vinterkörd i svenskt eller tyskt eller engelskt klimat överhuvudtaget. Och i Saudiarabien har de ju ingen vinter. Så att den är ju såklart i absolut perfekt skick. Dessutom är den ju extra rostskyddsbehandlad som ni ser. Så att här behöver vi inte vara oroliga för rost. Men de allra värsta ställena strukturellt på en XJS det är ju här att infästningarna för de här bakre radiusarmarna. Har man bilen uppe så ska man ju såklart titta efter dåliga bussningar. Här är det ju börjar bli lite torrt. Bilen är över 25 år gammal men det är ju fortfarande väldigt helt och bra och stadigt. Men har man väldigt dåliga bussningar i de här armarna då kan ju hela bakaxeln röra sig i takt med acceleration eller gaspådrag. Jag brukar säga att Jaguar uppfann bakhjulsstyrning redan på 60-talet. Längre fram, vi kan ju titta på avgassystemet under tiden. Här har vi ett original avgassystem från Jaguar. Orört. De brukar hålla nästan hur länge som helst på de här nyare bilarna. Det är bara om de blir utsatta för någon påkörning som de blir skadade. Sen ser vi här en grej som jag inte ens har tänkt på själv här. Den här har ju lite annorlunda avgasrening än en normal XJS av de här årsmodellerna eftersom just denna kommer från Saudi. Ni ser att här är ingen katalysator. Den borde suttit här. Och här är inga lambda-sensorer heller. De skulle suttit där. Det finns inget sånt utan den här är okattad som man säger. Och det beror på att den är intagen som flyttgods då. Här fram, återigen, kolla efter rost, kolla efter stora oljeläckage. Lite små dropp är ju helt normalt, eller små fukt. Denna bilen är ju som förväntat närmast perfekt. Det är ingenting som är skadat. Vi ser att man har bytt stötdämpare på den, trots det låga miltalet. Sånt slits ju efterhand såklart och framförallt så är ju bilen så tung att de får bära upp mycket och de blir helt enkelt slitna ganska fort. Här är typfel på XJS och seriebilarna. Det är att de här övre bussningarna de kan bli dåliga och då blir då får man alldeles för mycket inåtlutning på hjulen här uppe och då sliter man däck snett och man får ett konstigt väguppträdande. De kan bli väldigt svåra att byta för att det kan ha rostat fast fullständigt och skurit till och med i de här. Det är ju nämligen egentligen inte bussningar utan snarare en sorts glidlager. Det ser ut som bussningar. Återigen, kolla alla gummin, allting, att ingenting är direkt trasigt och så. Växellådan är ju så att på de här bilarna så har man ju rekommendation att byta olja även i växellådan. Många glömmer ju det på bilar som nästan inte körs. Man ska byta olja. Det finns lite olika rekommendationer beroende på årsmodell och exakt vilken låda som sitter i. Men
Oftast är det på 9600 mil som det ska göras. Varför Jaguar har så konstiga serviceintervaller. Ofta pratar man ju om 1200 mil eller 1600 mil eller någonting sånt på Jaguar. Det beror ju på att det är översatt från miles. 1600 mil är ju då 10 000 miles. Så det är därför det är lite märkligt för någon som tänker metriskt vilka intervaller man har. Såklart, passa på att titta på bromsrör, bränslerör. Här ser ni 26 år gamla bränsle- och bromsrör som är absolut som nya. Men det är ju ett undantagsfall såklart. Ja, då tar vi en liten tur i den här fantastiska vårdag. När man kör så här sakta och på de allra lägsta växlarna, särskilt på V12-orna, så kan man höra ett litet vinande ljud på de lägre växlarna i automatlådorna, i GM-växellådorna. Det är helt normalt och ingenting att bry sig om. Så låter de alltid. De är lite jordbruksmaskinsaktiga. Hör vi annars när vi kör så här sakta så är det egentligen bara knarret från Lennarts läderjacka mot lädersätena som vi hör. Och så ska det vara en bra XJS. En av fördelarna med de sexcylindriga bilarna framför V12 innan 93, innan 6-litern kom, det är ju att de har fyrstegsväxellåda. Det gör ganska stor skillnad faktiskt. Den gamla trestegslådan känns ju idag väldigt omodern. Kanske charmig men omodern. Det man ska kolla såklart, som på vilken annan gammal bil som helst, är att bilen går rakt utan att dra snett på något vis. Att man inte har några konstiga ljud. Morrande, som sagt, vad hjullager kan ge sig till känna på det viset. Att alla mätare verkar fungera. Att temperatur och sånt håller sig stabilt. Kolla om det är viktigt för dig. Så är det så att, återigen som vanligt, kolla att AC:n fungerar. Äldre bilar kan det ju varit ur funktion i många år och därmed blir det väldigt dyrbart att fixa. Allt går att fixa, det går att få tag på delar till allt egentligen, och utom möjligen de allra äldsta XJS-erna. Och på de äldsta XJS-erna så kan man ju bygga om systemet med modernare delar från HE och så vidare och få det att fungera. Så att allt går att fixa bara man har tillräckligt med tålamod och pengar helt enkelt. Viktigt såklart att känna att motorn går som den ska. Att det inte är att den inte går ojämnt på vissa varvtal eller någonting. Allt detta är ju normalt förfarande för alla begagnade bilar såklart. Och nu är det så att denna bilen, man glömmer hur bra en bra XJS är att köra, för att väldigt många av dem man kör är ju såklart ganska slitna, både i chassi och överallt egentligen. Här känns det verkligen att det är en bil som inte ens har gått 6000 mil. Man känner hur tight den är både i styrning och till och med en så enkel sak som blinkerspaken. Vi kände en liten typisk grej här förresten med den här fyrväxlade ZF-lådan. Att vid vissa typer av accelerationer så kan den lägga i fyran lite bryskt. Eller rättare sagt så är det så att den lägger i lockupen lite bryskt. Det är också en sån egenhet som alltid har varit så. Det är liksom ingenting att bry sig om. Det bara är så. Kör man på vissa... Ja, nu kände vi det igen när vi kom upp i 80 och så släppte jag gasen. Då la den i, så att säga, overdriven. Och då känner man det lite grann i bilen. Inte precis någon skakning, men man känner att det är en liten skälvning.
helt normalt på de fyrväxlade ZF-lådorna och de flesta tänker antagligen inte på det alls för att man är så van vid det. Något som också kan vara lite viktigt att kolla på dem, det är ju att det inte är kraftigt vindbrus eller någonting, för gummilister till XJS är ganska dyrt faktiskt. Återigen, allting går att få tag på. Men mekaniska bitar som är gemensamma med salonerna är sällan speciellt dyra. Men vissa specifika XJS-bitar kan vara obehagligt dyra. Det gäller både gummilister och kromlister till stötfångare och baklampor och allt vad det kan vara. Allt sånt här har ju en tendens att vara onödigt dyrt till en XJS. Ska vi stanna här och testa lite funktioner. Annars är det ju så att en så pass här ny XJS, den har ju elstolar. Såklart viktigt att kolla att allt fungerar. För det kan vara väldigt irriterande om man inte kan hitta rätt körställning. De har ju elspeglar. Elspeglarna på särskilt på de lite äldre modellerna, där sitter elspegelreglagen här och de är notoriskt opålitliga och fruktansvärt svåra att få tag på. Så att där är ju, vill man det ska funka är det viktigt att kolla det. Nu är det inget jätteproblem, för att en bil där inte elspeglarna fungerar som det ska, då är det ju så att det finns ju rutor man kan väva ner, och då kan man faktiskt göra så här att man trycker med fingrarna på glaset så ställer man in dem på det viset i alla fall. Men viktigt att kolla elspeglarna, att de funkar. Om man tycker det är viktigt själv. Här gör de det givetvis. Kolla att elfönsterhissarna går. Detta är särskilt viktigt på en cab, för att bakruthissarna på cabben, de slits mycket, för de går upp och ner hela tiden när man tar upp och ner cabben. Och många gånger så är de väldigt slitna och de är oerhört svåra att få tag på. Återigen, där får man nästan söka på till exempel eBay efter någon skrotad liknande bil i Amerika till exempel. Där mötte vi en XJS till här precis. Jag vet inte om Lennart fick med det på film, men han gav oss en glad Jaguar-vinkning. Andra saker såklart, radion. Där är ju en... Har bilen varit utan ström så kommer det här med kod. Och på en så här gammal Jaguar kan det vara väldigt svårt att få tag på koden från Jaguar, så det är viktigt att kolla att den finns. Bra att kolla att elantennen fungerar. Och såklart, som vi pratade innan, om alla fläkthastigheter och allting. Den fyrväxlade ZF-lådan som sitter här, den har ju även sportläge. Kan vara roligt att köra på ibland. Och den har även ett läge längst till höger där det är ett streck över ettan. Det är ju egentligen ett sorts vinterläge. Då startar den in på tvåan istället helt enkelt. Överhuvudtaget när man är inne i bilen så är det viktigt att kolla om man vill ha en bil i toppskick, så är det så att vissa saker är både svåra och dyra att ersätta. De här träpanelerna, det är äkta trä, det är inte plast som många tror. Men däremot så är det ju så att det tunna träfaneret är ju fastsatt på en plåt, och det kan ju dela sig dels på grund av sol och ålder och så vidare, men det kan också vara helt enkelt mekanisk påverkan, att folk som inte vet vad de håller på med har velat ha av den här panelen till exempel och brutit och bänt i den, och då spricker ju faneret såklart. Och sånt är ganska dyrt. Vill man ha det i bra skick så titta efter något som är bra. Att inte det spricker i lack eller spricker i faneret. Skinnet såklart att det är bra skick givetvis. Innertaken, precis som på alla andra Jaguarer, har de ju en tendens att ramla ner. XJSen har ju den fördelen att eftersom det är en tvådörrarsbil så kan man ju med visst krångel få ut den här takskivan genom sidodörrarna. Eftersom dörrarna är förhållandevis långa och taket är förhållandevis kort, så går ju det faktiskt. Baksätet är ju inte speciellt bra i XJS, men det går faktiskt att sitta i det. Det är betydligt bättre än i X-Kotan faktiskt. Men då tar vi och kör tillbaka. Jo, en lite
viktig sak att kolla på äldre XJS-er, alltså XJS HE och ännu äldre än så, det är ju att vindrutetorkarna fungerar som de ska. För att de går som de ska på alla hastigheter. Även då intervall. Så säger här. Ja, precis. Och då är det så att det beror på att vindrutetorkarmotorn är ganska känslig, särskilt då på XJS HE och tidiga XJS före någonstans 87-88 någonting. Jag är ju lite osäker på exakt årsmodellen, men då hade man Lucas vindrutetorkarmotor. Och det är inget större fel på torkarmotorn i sig själv, men vi ska titta här framme nu varför det är ett problem på dem. Jo, det är det så att på XJS:en så sitter torkarmotorn egentligen integrerat med det här gallret, alltså luftintaget. Och här sitter ju också en dränering som ska dränera ut vatten. Och det är så att på tidiga årsmodeller så sitter motorn ganska oskyddad här. Och det är ju inte så där jättesmart, för att det regnar det rakt ner på den. Och då blir den dålig med tiden. De nyare årsmodellerna, de har ett väldigt bra plastskydd, så att där händer det inte. Det var när man bytte torkarmotor från Lucas till, faktiskt är det Electrolux torkarmotorer på de här, Made in Sweden. Så att de fungerar mycket bättre. Så om man byter torkarmotor på en XJS, då ska man se till att man köper till det här plastskyddet som ska höra till dem. Gör man inte det, då lär man få göra det ganska snart igen nämligen. En sån här irriterande grej på en XJS som när bilarna nu börjar bli gamla, det är ju att de här gasdämparna kan tappa trycket. Tidigare var de precis hur dyra som helst. Nu kan man köpa dem till rätt rimliga priser via bland annat Joe's Garage. Har man då dåliga gasdämpare, då ramlar ju huven ner av sig själv. I verkstaden har de en liten snöskyffel som passar precis här. Som att stötta upp så att de inte blir dekapiterade av en fallande XJS-motorhuv. Men som sagt var, det är väl värt de få pengarna det att fixa det, för att det är fruktansvärt irriterande. Man står här och har öppnat huven och sen så ska man över på andra sidan och precis när man har hunnit hit så ramlar huven ner. Så ja, ser ni. Den här nya årsmodellen har en mekanisk låsning, så nu hade jag medvetet gått förbi den bara för att ni skulle få se hur den kunde ramla. Samma gäller såklart bakluckan, men där finns ju också sådana här gasdämpare. Men där är det ju inte riktigt lika, den är inte lika stor och tung och man får den inte riktigt lika lätt i huvudet. Kan ju passa på att titta i bakluckan här. Återigen, är man ute efter en bil i toppskick, då är det ju väldigt sällsynt att man har allt sånt här komplett och i perfekt skick. Allt det här är ju ganska känsliga material. Det är någon sorts, ja, jag vet inte riktigt vad det är. Det är någon sorts mattklädd papp det här, va? Och oftast är det ju både deformerat och fuktskadat, och så det har varit blött in i bagaget, det har stått still och det har möglat lite. Alltså det är sällan det är fräscht här bak. Och då får man, det finns nog det mesta att köpa från England, men det kostar pengar om man ska återställa det till 100% skick. Här bakom sitter då reservhjulet. Här framför sitter någonting mycket viktigt på XJS:en. Det är nämligen bensintanken. De här bilarna är väldigt vanligt att när man öppnar luckan så här så känner man en distinkt doft av en glömd bensindunk eller någonting. Va? Det vill säga att det luktar ofta bensin både inne i bilen och framförallt i bagaget. Och då är det ju oftast att tanken är dålig. Tanken sitter här bakom och den är ju normalt sett skyddad från väder och vind på grund av att den ju sitter inne i bilen och inte under bilen. Problemet är ju, som vi var inne på, det är ju att det inte är helt ovanligt att det har regnat in i bagaget genom åren på en sån här gammal bil då. Och att det blir allmänt fuktigt. Och då ställer sig liksom lite fukt i botten. Tanken står på en stor skumgummiplatta för att det inte ska skramla och så. Och den blir ju då alldeles blöt med tiden om det har regnat in och så. Och då rostar ju tanken i botten. Dessutom har den en liten inbyggd, även i ganska tidiga år kunde de
läcka genom vissa punktsvetsar och så också. Så att har man lukt i bagaget så är det tyvärr nästan säkert tanken som har en mindre läcka. Och den är till vissa årsmodeller väldigt svår att få tag på. Och till de årsmodeller det går att få tag på så är det långt ifrån gratis.